här så här. Det är de roligaste i Mumin. Men så gungar de väldigt. Och så gungar de. Och så när blixten kommer så får de energi. Först står de så här, sen kommer blixten. Och då rör de sig så här. Och det är sjukaste sagodjur jag kan tänka mig. Jag tycker för sig att Mumin i sig är ganska sjuk. Ja, men Hattif, ja, det är för sig sant. Samt barbapappa. Men Hattifnatt, jag har aldrig sett något liknande. Alltså Mumin är så här ben och armar. Hattifnatt är en ett ljus med inte armar utan fingrar. Ja, men typ barbapappa då, som gör taket av sig själv. Barbapappa är grym. Ja, men han skulle kunna göra sig till en Hattifnatt. Ja, det skulle han kunna göra. Men, ja, men då menar han inte han, ja, men inte han snäppet sjukare då. Liksom så här, även om han är bra. Ja, okej. Okay. Men grejen är att jag tror inte att barbapappa någonsin skulle komma på att göra sig till en Hattifnatt. Utan han gör sig till grejer. Ja, men precis. Och därför är han inte lika sjuk. Men hans potentiellt skulle han kunna göra sig till en Hattifnatt. Är han då sjukare? Det är det som är frågan. Du är sjuk! Du kan vara sjuk!